Den här podden den presenteras i samarbete med Nora Jakt och Sportskyttar. Just nu får du 10% rabatt på hela din beställning om du går in på www.norajaktochsportskytte.se. Välj bland det breda sortimentet och knappa sedan in Ekberg som rabattkod i kassan. Rabatten gäller för kläder, tillbehör, optik och hela fiskesortimentet. Ja, Ekberg, nytt avsnitt av... Våran podd. Vad heter våran podd? Det vet jag inte. Lyssnar aldrig på Ekberg och Jägare. Så heter den faktiskt. Ja, precis. Ja, men tänk att vi inte ens kommer ihåg det. Vi har ju lite, vi är ju lite sådana att vi återupprepar oss för att vi har så enormt dåligt minne. Precis. Det kallas för Alzheimers light. Det nämnde vi ju varenda gång också. Mm. Det kommer jag inte ihåg. Har vi gjort det? Vi glömmer bort att vi har nämnt det innan. Det blir ett lite speciellt avsnitt den här gången eftersom vi gick ut och ställde frågan: är det någonting ni vill fråga oss? Åh herregud. Och då kom det en hel del väldigt bra frågor. Vi svarar väl så det passar oss bäst som vanligt. Jo, och jag tänker ju att det kommer ju komma ut stories kring varenda fråga egentligen. Ja, det gör det. Så den här podden kommer att vara ungefär 6 timmar och 37 minuter. Men vi försöker hålla oss inom timmen som vanligt. Precis. Ja, men det här tycker jag är jättekul. För det gör ju så att då blir vi påminda om vissa stories i de här frågorna. Skulle jag kunna tänka mig. Jag har inte tittat vilka som har skrivit. Utan det här har ju du mera skött. Så du får ju tala om vem det är som skriver och frågar. Och så ska vi försöka svara efter bästa förmåga. Definitivt. Och vi kör väl igång direkt då. Ja, vignetten har varit va? Ja, och då har vi första frågan så här då från Carl Johansson. Okej. Och en fråga till dig. Jaha, vad trevligt. Hej Carl. Hej. Vilken jaktsituation har du lärt dig mest av? Ja, Carl Johan. Eller var det inte vad han hette? Carl Johansson. Ja, du, jag kommer inte ens... Det gick väldigt snabbt. Om vi säger så här, jag är inte så bra på namn. Ja du, Stefan. Nej, men jag tycker man lär sig lite grann av alla jaktsituationer. Och det är väl just det här som är det fina med jakten. Att man blir aldrig någonsin fullärd. Och man lär sig något nytt för varje gång. Så det där är väldigt svårt att svara på. Men som sagt var det... Ja, det är ju så olika på vilket vilt man jagar, vilken natur man är i, vilken årstid man är i. Alltså, det är ju mycket. Så man lär sig ju hela tiden om olika typer av vilt. Och desto mer olika jaktbara viltarter man jagar, desto mer lär man sig om hur de lever och verkar. Och det är ju det som man lär sig av. Och sen gör man ju alltid en rad misstag. Och det har man gjort många i sina dagar. Och det är faktiskt det man lär sig av. Då så skapar man kunskap. Det är väl så inom det mesta. Ett misstag, det lär man sig. Ja. Så gör man inte om dem sen. Så alla jaktsituationer är olika och alla viltarter är olika. Vilket gör att man får agera olika. Sen kan det ju vara så att man vid olika tillfällen hamnar i ren fara till exempel. Mm. Det kan inte och då lär man sig att det där gör man inte om. Då lär man sig att det där är farligt. Mm. Nej, men alltså det är ju... Det är en svår fråga att svara på, men den bästa benämningen är att man lär sig under resans gång. Under, ja, man säger, under jägarlivet lär man sig kontinuerligt. Ja, men titta, där fick vi till det. Och då frågar då Mattias. Mattias heter han, kommer du ihåg den? Ska jag skriva på en lapp? Mattias? Han frågar så här, kan du berätta om ditt första vilt? Mm, det kan jag faktiskt. Ja, det vet jag inte riktigt om jag kan. Men mitt första... för det började ganska tidigt med luftgevär och sånt här som man inte ska prata så mycket om faktiskt till och med in i samhället. Då sköt du bara på tavlor. Så var det ju. Det här var ju 70-talet då. Och 70-talet var faktiskt mitt första matvilt kan man säga. Det var slutet på 70-talet och det var faktiskt en råbock för våran drever. Min pappas drever. Som du var ute på fågeljakter och sånt innan då och fick skjuta? Jo, men det var ju inte sådana fågeljakter riktigt, utan det var mer att man smög runt med ett rätt så bra luftgevär och sköt lite kajer och sånt där. Och det har jag väl inget direkt Det är inget jaktminne att prata om. Nej, inte. Men det här kommer jag aldrig glömma. Det var helt fantastiskt. Det var i november månad och det första rådjuret
låg där och ett fantastiskt bra drev utav våran drever. Det var en sån där drever som man talade om förr. Lär känna din hembygd, köp en drever. Fanns ju inga pejlar på den tiden och det vart ofta bara ett släpp. Antingen sköt man för hunden eller så hämtade man den i Finspång eller någon annanstans där den tyckte att nu räcker det att jaga. Men mycket jakt i dem var det och det var självfallet en bra hund. Men det var ju annat på den tiden. Man hade inte så stora möjligheter att kunna återkoppla hunden. Fanns inte pejlar och sådär? Nej. Men minns du själva skottögonblicket och spänningen och adrenalinet? Ja, adrenalinet var ju väldigt påslaget och så är det ju. Desto tidigare i sin jaktkarriär man är, desto mer adrenalin har man och det är ganska naturligt. Sen är det ju viktigt att adrenalinet fortsätter för annars så kan man ju sluta jaga. Mm. Men det var ju väldigt spännande och just att det låg där och allt gick bra och det var... Jag minns att jag jublade tror jag. För det var en grannpassskytt som hörde att jag hade skjutit min första rådjur. Så att det var ju... Det var en... Ja, det var lycka. Och det var... Tog du det själv? Ja, absolut. Mm. Försökte. Jag hade ju god hjälp av gubbarna i jaktlaget som visade och pekade. Så det är klart att jag gjorde det. Det var ett intresse som fanns med. Just den här tillvaratagningen tror jag har funnits med... Innan första viltet? Ja, det var det. Så var det. Jag var alltid intresserad av att dissekera viltkroppar. Vad bra. Ja. Jo, men man lärde sig. Och det har fortsatt genom åren. Ja, men det har väl gjort det. Mm. Ibland så är det inte lika roligt som det var då. Men, när du står där med 30 hjortar? Nej, då är det som det. Men, men alltså, det är fortfarande så är det en god känsla. Ta rätt på allt man kan få ta del av. Och det som finns. Och på den tiden var det ju så att man tog ju reda på hjärta och lever och allting sånt. Det görs ju tyvärr allt för sällan idag. Mm. Och det är ju underbart fin mat. Så att allt, och jag är ju, du vet ju hur jag är, jag äter ju det mesta, tunga, hjärta, lever och... Ja. Jo, tack, det vet jag. Till din stora glädje. Då kom jag osökt in på ett minne som jag inte tror jag nämnt. Och det var ju ärtshoppan i, när vi var uppe och jaga. Med stockholmarna på älgjakt. Ja, precis. Och det var då höll jag faktiskt på att bli jaktren, på riktigt. Mm. Då skulle vi få följa med norrut och jaga älg. Och det här var rätt tidigt. Och vi skulle vara passkyttar. Och jag tror aldrig vi har gjort bra med så mycket ved. Vi hade träffat någon Stockholmsgäng. Jättetrevliga gubbar. Alltså. Och så kan inte ni hänga med upp och så kan ni filma lite. Jo, men det kan vi göra. Så vi åkte dit upp. Och hur det var så satt vi där timma ut och timma in. Ja, alltså det började mitt på ett fjäll. Först skulle vi gå flera kilometer upp till passet för det första. Och sen skulle vi bara sitta där hela dagen. Då kom man dit dyngsvett, som tur hade man ved, så eldade man. Och så eldade man hela dagen lång. Och så smalde något skott i fjärran. Och sen var det samling på kvällen. Och så där höll det på dag ut och dag in. Mm. Jag såg ingen eld den gången. Men jag tror att tar man med en ungdom på den här formen av jakt. Då blir de jaktrena. Fullständigt. Mm. I dagens samhälle. Inte säkert när jag växte upp. Men det roliga var ju då att de här människorna, de ville ju inte ha tungan. Så jag sprang runt och skar ur tungan på alla älgar. Mm. Och så visste jag ju att du tyckte ju inte om tungan. Nej. Och det här var det roligaste av alltihopa. Mm. Ja, så då sa jag till dig, ska vi äta ärtshoppa ikväll? Ja, kan vi göra så. Pratar jag så? Nej, men du antar att du tagit någon öl eller något. Ja, det kan vi göra. Hur det var så satte jag igång med den ärtshoppa så tänkte jag att, och då hade jag ju kokat en massa tunga några dagar innan, så tänkte jag att, aj fasen, jag skär ner tunga i ärtshoppa, i små bitar som blir som fläsk. Och jag vet ju att du nästan, ja, du kräks nästan när du hör tunga. Och jag älskar ju tunga. Mm. Och du smackade åt den, tyckte det var ju fantastiskt gott. Det var mycket fläsk i ärtshoppan. Jag har ingen emot smaken på tunga. Det är ju gott, det smakar ju lagerblad och salt. För det är ju själva konsistensen. Konsistensen av tunga. Som... Och sen när jag berättade det för dig, då var det lite sådär illamående. Men det var rätt så kul. Det är alltid roligt att jävlas lite grann. Så men jag tyckte att ärtshoppan var väldigt god. Och om du ska vara riktigt ärlig så här i efterhand. Det smakar 30 skit. Okay. Vi tar nästa fråga istället. Sebbe frågar så här. Vilken jakt har varit mest minnesvärd genom åren för er? Kanske det pinsammaste eller roligaste minnet ni har tillsammans genom åren.
Ja, vi har så många pinsamma minnen så det kan vi ju inte ens räkna upp. Men har du något sådär som du kan tänka dig? Alltså det är ju, finns ju otroligt många. Alltså i princip varenda jaktresa eller varenda jakt man är ute på innehåller ju alltid, inte pinsamma minnen, men minnen i alla fall. Så. Om vi säger så här, att jag tror inte Sebbe ville ha det svaret, utan nu ska vi då försöka ranka något minne. Ja, de riktiga pinsamma, de är ju för pinsamma för att ta upp i en podd, tror jag. Kommer du på något? Har vi jagat nakna eller vad då? Nej, det tror jag inte vi har gjort. Men pinsamma vet jag inte. Nej, inget direkt sådär som man kan tycka. Jo... Alltså de man kommer ihåg är ju... Jo, men du gick och härmade en gubbe på radio, vet jag. Det var väldigt pinsamt under en älgjakt. Oh. Och så hade du knappen intryckt. Ja. Och då svarade vederbörande, är det mig ni pratar om? Det var inte bra. Men det är lite sånt som du kan göra ibland. Och det var inga vänliga sådana här imitationer. Nej, men de var hjärtliga men... och det var imitationer. Mm. Det som vi kan ägna oss åt ibland. Vi har ju träffat mycket folk genom åren och de flesta imiterar vi faktiskt. När vi låg... Vi gick där och pratade exakt som han. Ja. Nej, vi ska inte prata som han. Vi ska inte nämna vem det är heller, för vederbörande existerar faktiskt. Mm. Ja. Men det var pinsamt, men något roligt jaktminne då vill nog säkert säga behöver. Alltså sen är det ju alltid, alltså inte pinsamma jaktminne, men det är ju så här, vi har ju faktiskt varit på väg och blivit skjuta vid ett antal tillfällen faktiskt. Par tre. Ja, sådär. Det stämmer. Där det liksom har smält hagel i kamerastativet och, ja, och sådär va. Älgskott i förbjuden skjutriktning. Och ja, sånt rätt mot oss. Ja. Och även, vad var de sköt på rådjur när vi var i ett häng? De började mangla på rätt över slätten. Ja, nej, sådana saker. Och det är ju en rad sådana som man tycker är riktigt otäcka. Men sen något bra jaktminne, för det vill väl antagligen säga behöra något som man är riktigt stolt över. När man har fått slitit mycket för att få till både film och jaktsituation. Har du något sådär spontant? Nej, men alltså man tänker ju tillbaka på de här första resorna upp till Mjäkak exempelvis, på ripjakten. Nej, men det var ju riktig jakt. Det var mycket fågel, det var slitigt så in i helvete och det var... Det var bergig terräng och man slog sig ganska mycket. För det var väldigt kuperat och mycket fjällbjörk. Men det, alltså när man gjorde det för första gången och det var så här underbart. Alltså när man, första gången när vi kom dit och åkte med helikoptern och man drog ner mot kampen och det var så här... högt i tak och blå himmel. Alltså det var ju underbart att komma dit. Så alltså det är ju ett sånt minne som sitter att det här... För första gången vi jagade riper i Mjäkak, det är ju ungefär 30 år sedan. Mm. Då var det ju faktiskt i september som vi åkte. Så naturen var ju, stod ju brand. Det var helt underbar. Och vi sköt lite fågel. Och där har jag ett minne som jag tyckte var... Det var ju då jag bröt av kolven. Ja, just det. Jag snubblade ju som en liten... Vante ner för ett berg och kolven gick av. Sen är det ju så att det finns ju många jaktsituationer som man har slitit och sen har vi fått materialet som vi har varit ute efter. Framförallt har vi mycket lösensjakten efter älg. Där har vi haft många härliga, svettiga situationer och till slut har vi lyckats. Och då känns det ju ännu roligare. Sen har vi ju varit förskonade från sånt där som att kameror har pajat och så. Alltså det nej, har hänt en gång. En gång så ramlade kameran ner från ett älgdon och krossades. Ja, men det var en gång. Och sen en gång när vi hade en skottsituation på ett vilt, jag kommer inte ihåg riktigt vad det var, då slutade kameran att fungera. Och det då var vi väldigt arga på varandra. Det var mufflon. Ja, det var det. Mufflon. Det var det. Och fullt med snö och så kameran bara lav. Ja, perfekt skottläge också. Då och vi hade gått en bra bit. Ja, det hade vi innan. Och sen bara, precis. Sånt är inte kul. Men vi har varit förskonade från det mesta av sånt faktiskt också. Inget borttappat filmmaterial, ingenting som har försvunnit. Utan de finns ju här. Och de kommer ju ut ibland på våran YouTube-kanal. Ja, ja, ja. Och så vidare. Ja, vi har aldrig mörkat med någonting sånt. Nej. Nej, så är det. Bra, då har vi nästa fråga då. Ja, men svaret är ju att vi har massor med minnesvärda händelser och jakter. Och det är svårt att pinpointa någon. Ja, det är jättesvårt va? Vi har ju ett axplock av hur mycket som helst. Ja, alla utland, alltså som i Ryssland. Alltså Ryssland var ju sådana resor som är minnesvärda hela resan. För det var så absurt allting. Liksom. Ja. Från flygplatsen till nästa flygplats. Ja, och sådana händelser när vi var i alltså Sydafrika, hur det gick till
när vi kom dit och skulle få ut vapnen. Alltså allt sånt där. Och tänker jag på en numera salig Lasseman som vi helt plötsligt fick köra runt i rullstol. När vi kom av planet i Johannesburg. Ja, det var rätt så kul. Det så var han helt väck. Ja, helt borta. Och vi visste inte vad det var. Det var bara så att han hade ju socker. Ja, precis. Och det visste vi väl egentligen inte om. Och det tror inte jag att han brydde sig om. Så kändes det. Nej. Helt plötsligt var han borta. Så vi tänkte bara, vad är det som händer? Och det var ju när du och jag och sen var det Stefan... Stefan och Sofia på Scandinavian Pro Hunters. Ja, vi var iväg. Så en jättetrevlig resa. Och så frågade, nej men Lasse, vi trodde ju han var lite för full. Helt enkelt. Ja, och det var han väl kanske också. Ja, men då, sen kom det ju en kille då från flygplatspersonalen och så satte vi Lasse i en rullstol och så körde vi ut och så frågade vi, har du med dig allt bagage nu? Han hade ju bara med sig en liten väska, hans handbagage. Han sa, ja, jag har allting. Ja, det sa han. Och så åkte vi och sen tog det en evig tid innan vi fick ut vapnena. Ja, de vill ju ha muter och hit och dit. Men till slut, alla andra hämtar ju sina väskor på bandet där, utom Lasse då. Och då för hans väska var i Australien. Hans väska var ju på flygplatsen, men han hade ju bara tagit med sig handbagage och sagt till oss att men jag har inget mer. Bara det att hans stora väska åkte ju runt där på bandet och då hade de låst hela hallen där man hämtade väskan. Så vi kom inte in och alla vägrade öppna. Så han fick ju inte sin väska. Nej, men han lånade väl kläder utav oss där? Ja. Att jag tror hans väska kom ut till kampen sista dagen när vi skulle åka hem typ. Då fick han med sig väskan på nästa band. Ja. Vi tror att det gick bra den gången. Men det var en fantastiskt kul resa. Ja. Trevligt resesällskap, bra guider och vi hade fantastiskt roligt de där 10 dagarna vi var. Absolut. Mm. Ja, många minnen är det. Ja, så är det. Johan, han frågar så här, hur ser du på jakten nu kontra när du började jaga? Ja, det är en avsevärd skillnad. Det var en bra fråga. Och vad är det för skillnad? Ja, vi har väl egentligen i jakten också blivit lite mer urbaniserade, om jag får kalla det för det. Kanske fel uttryck, men förr så kanske man mera, det var mer oförutsägbart. Man jagade på ett speciellt sätt. Man hade inte de hjälpmedlen som man har idag. Och jag påstår väl inte att dagens jägare är sämre än gårdagens jägare. Det är inte det, men man kanske inte behöver vara så djup i sina sin research med hur man jagar många gånger. Man har väldigt mycket hjälpmedel. Jag tycker som en sån sak, när jag växte upp så var det liksom en hund utan pejl. Det fanns inga komradio. Man använde sin kompass om man tittar på karta. Man la ut jackan. Man lade ut jackan när hunden var borta. Man lärde inspår, utspår att hunden alltid låg där på morgonen om inte annat. Och framförallt så lärde man sig kompass och kartriktning, eller kompassriktningar. Ja, det är ju ingen knappt som kan. Ingen som kan det då. Nej. Utan man använder sig av en GPS eller någonting och när batterierna den tar torsk då är man lost in space. Ja, då hittar man inte hem. Då hittar man inte hem. Och därför tror jag att det var lite, kanske lite genuinare förr och man jagade på ett kanske något mera, jag ska inte säga etiskt sett, för det vill jag inte säga. Men det var annorlunda. Man kunde inte passa några tider. Man kunde inte komma hem när klockan var 4. Då skulle man vara hemma och käka middag. Det var inte så det var, utan man kom hem när man var färdig. Man nådde ingen. Liksom. Sen kan man ju också se det så att var tid har ju sitt. Liksom. Och den här utvecklingen kommer ju inte stanna. Vi kommer ju få massa andra hjälpmedel framöver, digitala, som... Mm. Förändra jakten igen. Även om vi inte tänker så nu, så kommer det ju alltid fram nya innovationer. Liksom. Mm. Vad är nästa drönare som gör någonting? Eller vad? Mm. Ja, du minns ju det här också. Jag hade ett föredrag på Elmia för några år sedan som hette Jaktens förändring på gott och ont där, genom åren. Och tittar man tillbaka och tittar idag, då har förändringen blivit enorm. Och det finns både positiva och negativa saker, så man ska inte säga att allt var bättre förr, det var det inte, men det fanns väldigt mycket som man kanske borde ha tagit med sig in i nutiden och kombinerat det med det som finns idag. Så kan jag nog känna. Man slet mer och jagade, tycker jag, om jag ska vara riktigt ärlig, på ett mera... Ja, förr jagar man efter vart hunden gick, nu jagar man efter vart pejlen visar. Ja, inte riktigt så heller, för det är taskigt att säga att man gör så, men det finns ju de som gör det, så ska man nog kanske säga. Vi ska kanske inte säga att många gör det, men exempelvis, jag tror fortfarande att jag jagar som jag gjorde förr, för det gör jag. Det är inte det här
för min del att jag tittar nästan aldrig på pejlen, utan det är möjligtvis om det har varit tyst alldeles för länge, då blir jag rastlös eftersom jag tycker om att röra mig i skog och mark och inte stå på pass. Då kan jag titta till, jaha, hunden är där, det är en tappt eller någonting sådär. Men, och sen framförallt om jag blir orolig för, och det här är ju positivt, blir jag orolig för en trafikerad väg, en sjö, rovdjur och så vidare, då är det här ett fantastiskt hjälpmedel. Så att, jag tror det är svårt att värdera tiderna som är, hur man ska värdera dem. Utan det var mycket bra förr och det finns saker som är bra idag. Så det där är... Jo, men samtidigt så förändrar ju också jakter i större sällskap. För nu för tiden har ju även passkyttarna gärna, liksom, vill de gärna ha koll på vart hunden är. Samtidigt. Ja, det har väl blivit lite mer stadsjakt idag än vad det var förr. Och det är det att jaktformerna har ju förändrats enormt i och med de här större drevjaktsarrangemangen. Och stå ja, på vi pass har och... fler vilt. Ja, vi har fler vilt. Vi har mer vilt, vi måste skjuta mer vilt såklart. Vi har ett högt nummer där av det mesta egentligen. Utom älgen som har en tillbakagång kan vi säga. Mm. Så att det tror jag väl är... Det måste hända någonting idag. Det måste vara action för att folk ska vara roade. Sen, så var det inte förr. Nej, och sen är ju stora förändringen är ju vildsvinen. Det är ju så. Mm. Det är så. Nu har vi ändå märkt av olika anledningar som vi inte kan ta på riktigt att vildsvinstammen på de flesta håll där det har varit ett högt nummer där, har sjunkit drastiskt. Jag tror att vi kommer ligga på kanske 20-30% färre vildsvin än tidigare föregående säsong. Så att, men som sagt var... Sen om man tittar på gamla bilder så har ju även, kanske framförallt på dig då, så har ju rynkorna förändrats. Jaktmodet har ju förändrats genom åren. Jag har väl aldrig varit någon sån här fashionjägare riktigt så, utan Helly Hansen jagade jag på 70-talet och det gör jag ofta än idag. Mm. Så jag är väl ingen sån modelejon. Jag vet ju när kammon kom så var det var ju en snackis. Ska vi ha det där amerikanska på oss verkligen? Vi säger så här, vi summerar här. På gott och ont har allting varit. Tiderna förändras. Vi gör ingen djupare analys. Jag hoppas att du har fått ett bra svar. Bra. Minns du vad han hette, han som hade frågat? Sebbe. Johan hette han. Johan. Mm. Johan. Och det heter även nästa frågeställare som heter Johan Nyberg. Mm. Och han undrar, har ni jagat varg i Sverige? Nej, inte på, det kan vi inte påstå Nej. Att vi har gjort. I Ryssland har vi jagat. Ja, det har vi gjort. Mm. Mest för att lära hur man jagar varg. Sen har väl kanske inte just... Det är väl just först nu som vi har, där jag bor i alla fall, fått ett vargrevir. Men som sagt, tyvärr är det ju så att vargen är ju ett stort problem. Och ett av problemen är ju såklart att vi inte får jaga den. Och så är det ju med vargjakten. Det blir ju så att det kommer bli en klick experter som blir väldigt duktiga på vargjakt. Ja, och det finns det. Mm. Det finns en hel del jägare som just ägnar sig åt rovdjursjakt och tycker det är kul. Och med tanke på att de tycker det är kul så blir de duktiga. Ja. Det är ju så vi alla jägare blir bra. Mm. Eller skickliga jägare över tid. Är ju för att vi jagar mycket och tycker att det är förbaskat roligt. Mm. Peter frågar så här, förr var köttjägare ett fult ord, men man behöver lyfta fram den livsviktiga ekologiska maten mer som vi får i oss tack vare jakten. Mm. Och köttjägare är ju egentligen inget fult ord, utan köttjägare var ju mera de jägare som var köttsnåla som gärna inte ville dela med sig till andra jägare. De var köttjägare, ja, det är en köttjägare, han ville ha allting och gick och plockade dikerna efter viltet till och med. Och de finns än idag. Jag tycker inte att när man pratar om köttjägare så det är nog ett fel uttryck egentligen. Däremot så är jag en jägare som jagar framförallt för köttet. Naturligtvis för att jag tycker om att vara i skog och mark. Men köttet är betydligt viktigare för mig än troféerna. Troféerna har varit väldigt sekundära i mitt jägarliv. Även om det finns en och annan riktigt bra trofé. Men har det alltid varit så? Alltid köttet haft en stor plats i jägarlivet? För mig, central roll alltid. Jag tycker det är en jaktsituation som är spännande och utmanande. Där spelar det ingen roll om det är en guldtrofé eller om det är en kalv exempelvis. Om vi ska ta en jämförelse. Men visst är det viktigt att framhålla viltköttet. Det håller jag med dig om. Johan. Hette han Johan? Ja. Mm. Och han hette Peter. Peter? Det var två Johan innan. Ja, det var två Johan. Ja, jag ber om ursäkt Peter. Men saken är den att det är otroligt viktigt. Idag så får vi ungefär 2-3% av viltköttet på marknaden till vanliga konsumenter.
Och eftersom det är ekologiskt, klimatsmart, oftast närproducerat såklart, så är det jätteviktigt att vi ökar det här. Och då måste vi öka tillgängligheten med enklare anläggningar som jägarna själva kan öppna för att få ett bra livsmedelskvalitativt kött. Och vi får ut det på marknaden. Och vi skulle faktiskt idag kunna komma ut med kanske 5-6% om även butiker och restauranger hade mer viljan att ta emot det. Nu har det blivit mycket, mycket bättre, ska sägas. Mm. Men det är helt klart något som vi absolut alltid ska slå ett slag för är ju viltköttet. För om det är något som är klimatsmart, åtminstone klimatneutralt om det inte körs runt i hela Sverige, ja då är det viltköttet. Mm. Så att jag håller med dig. Däremot köttjägarbenämningen är mera den där elaka farbrorn i jaktlagen som snor åt sig alla rådjur och alla harar, oavsett om han har skjutit dem eller inte. Det är den dumma köttjägaren. men köttet är en central del, och det är faktiskt det som ger oss rätten till att gå ut och jaga. Det är att ta rätt på den mat som vi nedlägger. Mm. Hoppas att du har fått ett bra svar. Det var väldigt utförligt, tycker jag. Ja, det tycker till och med jag att det var. Carl Gustav, han frågar så här: hur kan man avgöra om en ung råbock, dovhjort, kronhjort eller älgtjur har så dålig anlag att den bör fällas för att förhindra att den sprider sina gener? Ja, det där är väldigt svårt. Mm. Man kan inte säga så om man har gjort massor med misstag. Det kan vara svårt. Kan man exempelvis på en råbock se att det är en yngre bock med smala horn men som har väl utvecklade sextaggar, då kanske det är en bock som man bör spara. Men i en snabb jaktsituation så är det ju ganska svårt att se. Mm. Och det gäller ju även med dåviltet också. Man tycker att den kan vara lite flikig, och det kan den förvisso vara. Och det är ingenting att köra vidare på. Men det där är väldigt svårt. Och som sagt, ett djur blir ju inte kapitalt förrän den får massan. Att få tyngden i hornen. Och det kan vid smygjakt vara klart mycket enklare. Att man använder sin handkikare och tittar noggrant på vad man skjuter på. Men i en snabb jaktsituation där viltet är tillåtet, så är det jättesvårt. Mm. Så att det finns nog ingen mall för det där riktigt, utan man får... Det blir ju mer känsla också. Så, alltså, om det kommer fram en... Det är klart, kommer det fram en pinntjur, en älg, som är väldigt dålig i kroppen och liten och klen, så ser man det kanske. Det kan man ju kanske göra. Och samtidigt så är det att, jag vet ju, du och jag exempelvis, vi hade ju en fin ståndjakt på våra skogar. Och där jag vet att bland annat en gång sköt jag en pinntjur på drygt 200 kilo, slaktade en äldre tjur. Och då går de ju på retur. Så att har man gott om tid på sig, och man kan framförallt vid smygjakten och vaktjakten, då kan man ju faktiskt se det här lite grann. Ja, sen är det mycket upp till ens eget samvete och vad man vill ha i sina marker också. Sen kan man alltid intala sig själv att den här hade inga anlag, och det har man ju säkert gjort ett x antal gånger, mest för att man vill friskriva sig ansvaret. Men som sagt, det där är svårt. Ja. Men det där är några saker man kan titta på: grovleken, massan, hållningen på ett handjur, att det är en bra kropp och så vidare. Så det finns många parametrar. Sen kan man ju kanske ana lite beroende på vilken typ av viltstam man har. Så, alltså, vilket ungdjur kan vara en avkomma till den här kraftiga bocken. Alltså, man kan ju resonera hejvilt. Och det går ju på marker som är oftast ganska öppna, och där man har ett högt numerär av exempelvis rådjur. Men på en karg skogsmark så är det ju oftast, där kan du inte selektera på samma sätt. Gabriel, han frågar efter någon skön historia kring svartfågeljakt. Mm. Just det. Ja, men vi har ju flera historier om det. Det har vi. Vi hade ju faktiskt en skön äldre herre i Örebro-trakten där vi var ute tidiga morgnar och jagade kråka med en huvulvan. Mm. Vilket vi även har praktiserat efter det, såklart. Och det är en spännande jaktform. Det är mycket förberedelse och så vidare. Och jag tror att man ska vara den här inbitna kråkjägaren eller svartfågeljägaren liksom, för att... Och det har ju också ändrats när det gäller den jaktformen. För innan vi gick med i EU så fick man ju använda... Är vi med i EU? Ja, jag tror det. Ja, inte ni. Inte ni. Nej, nej, inte vi här. Övriga Sverige. Ja, just det. Så men då fick man ju använda bandspelare med... kråkläten. Ja, det hade vi ju. Kom du ihåg när vi hade skyddsjakten på soptippen i Örebro? Mm. Då hade vi kråk. Och då hade vi världens jävla bergsprängare, och så jagade vi. Ja, det... Väldigt effektivt faktiskt. Ja, det var det. Men då förbjöds det, för man fick inte ha sådana elektriska anordningar enligt EU-direktiv.
Så är det. Mm. Och sen här är det ju jakttid idag. Kråkorna har ju sina jakttider och alla djur har ju det. Och det är väl förvisso bra. De föder ju sina ungar och alltihopa det här. Sen vet jag inte, det är ju inte svartfågeljakten kanske inte är någon sån som för med sig direkt många jakthistorier eller jaktminnen på det sättet. Kanske om man har skjutit ner någon urbulvan av misstag eller så. Men det har vi faktiskt inte gjort. Nej, så det. Det var ju synd, då kunde vi inte säga det. Vi kan säga att vi har gjort. Men vi har ju suttit ibland och sagt, fasen vad dåligt, vi ska ju dra en smäll på bulvanen. Mm. Men det har vi ju såklart aldrig gjort. Men då har vi varit lite irriterade när vi har lagt mycket timmar och sen har det inte blivit precis som vi har tänkt oss. Det är ju samma sak med sådana som jagar mycket svartfågel och så. De blir ju specialister också, väldigt inbitna ofta. Det här. De experimenterar mycket och sätter kråkor i fötterna på bulvanen och håller på med massa. Ja, men det finns ju väldigt mycket tricks som man både kan läsa och man kan prova själv. Och de här som bara håller på med de här jaktformerna, de blir ju väldigt duktiga. Mm. Och de har mycket bra idéer. Men just det om, vi har väl kanske inte så mycket historia om det, även om man jagat mycket både kråkor och även kajer såklart. Travbanan i Örebro. Enorma mängder kajer. Där man fick gjorde en sving på söndagar med en kaja som landade i Abrahamssons pool. Det minns jag. Mm. Där fru Abrahamsson låg och solade. Alltså det var ingen fara för något skott, inte så, men den kom upp och så kicksköt man och sen landade den rätt i plask. Det är väl ett minne så, som jag tycker är kul, men jag vet inte om vederbörande som hade poolen tycker det. Det är en sak. Roger Olsson, han frågar, har ni gjort någon film om björnjakt i Sverige? Och det har vi inte. Men innan vi går in på Roger så var väl den tidigare, vad heter han? Gabriel. Gabriel, du frågar något om vargar också, va? Jo, och det står, han skriver mer allmänt angående det höga vargantalet som har konstaterats. Ja, det är naturligtvis något som inte är okej på något sätt för hela landsbygden och alla näringar runt omkring. Och det underliga är ju det att man startade, kan vi säga, den sista vargen sköts i Sverige utav storjägare Per Blind i mitten på 60-talet, så fanns det endast 1-5 individer kvar. Och idag är det helt plötsligt 500 och man pratar om inavelsfrekvenser och så vidare. Det kan inte ha varit speciellt påfallande, utan vi har ett alldeles för högt numerär för att landsbygdens befolkning överhuvudtaget ska kunna leva egentligen. Det finns så mycket att prata om när det gäller det här. Så jag tycker att vi lämnar det. Man har ju tjatat om det här i så många år. Alltså, i princip sen vi började göra jaktfilm har vi pratat om vargen. Och det händer, det blir bara värre. Det blir bara värre. Mm. Den 27 fjärde är en vargmanifestation i Falun. Där vi kommer att deltaga alla landsbygdsorganisationer i princip. Falens jaktvårdskrets har tagit tag i taktpinnen. Så det blir både vi från föreningen Sveriges jägare, det blir såklart Svenska jägarförbundet, Jägarnas riksförbund och andra brukarorganisationer. Mm. Och det tror jag man ska delta på. Kom dit. Ja, det tycker jag. 27 april. Mm. Var då någonstans? I Falun. Mm. Skriv upp datumet. Och det är väl så här att det här vi har väl hållit på mycket med just sådana här saker, och det är väl viktigt att man inte slutar med det, utan att man verkligen försöker påverka våra politiker och beslutsfattare. För det är ju politiska beslut, alltså. Det är ju bara politiska beslut. Det är politiska beslut, det är ett EUs art- och habitatdirektiv som inte vi efterlever som det borde, eftersom det är ett tolkningsdirektiv. Och framförallt så tror jag att vi måste påverka våra politiker som sitter, eller samtliga politiker som sitter i Bryssel. Det är där bollen förklara, ligger. Förklara. Mm. Mm. Så är det. Ja. Jag håller med dig. Och alla andra med, tror jag. Mm. Roger Olsson, han frågar så här. Har ni gjort någon film om björnjakt i Sverige? Och det har vi ju inte. Det har vi inte gjort. Och det är nog mera för att vi har dels inte haft hundmaterialet till det. Och vi tycker ju om rörlig jakt. Och sen har väl inte intresset för björnjakten från vare sig din eller min sida varit speciellt. Nej, men det är klart vi har varit på björnjakt. Ja, vi har gjort några små försök. Vi kan väl säga så här att vi har väl aldrig haft det där djupa intresset i den här jaktformen riktigt. Och sen tycker jag att jaktformen idag har blivit betydligt mycket mer human och bättre än vad den var när det här startade. Ja, det blev ju en riktig machoklick med människor. Och man använde packhundar och alltså det var allt möjligt. Så började. Och tack och lov
så är det mycket, mycket bättre idag. Ja. Men kunskapen har blivit bättre och jag tror hela tiden att vi jägare ändå försöker i mångt och mycket att tala om att jakt absolut inte är match, utan det här är ju ett kulturarv som vi ska ta väl vara på. Mm. Så det har blivit mycket bättre. Men intresset från våran sida, om vi ska göra en lång historia kort, har inte varit det största. Nej. Freddy, han frågar, vilken är Thomas favoritfärg? Är det blod? Vad är min favoritfärg? Jag har nog ingen favoritfärg. Det känns som en bruning. Ja, nej, jag vet inte faktiskt. Jag tror inte att jag har några direkta favoriter. Nej, blod är inte. Det är klart jag kan säga så här mycket då. Om jag har skjutit ett skott på ett djur och det är snö och så hittar jag blod så blir jag glad. Men då vet jag att om träffen då kändes bra så vet jag att nu hittar jag det här djuret ganska så snabbt. Mm. Men någon favoritfärg? Nej, det har jag nog inte direkt. Mattias, han skriver att ett intressant ämne hade varit de skyhöga arrendepriserna som bara stiger och stiger. Mm, mm. Varför är det så att de stiger och stiger? För att mycket fler människor i städerna har anammat jakten. Man har mer pengar och det gör ofta det att det blir kubbning av jaktmarkerna helt enkelt. Och där man har ett högt nummer är utav, ja, kanske framförallt hjortviltet då, både då, i närheten då till storstad. I närheten till storstad. Det blir arrendepriserna höga, för här kan ju markägaren helt enkelt höja priserna. Ja. Så det är bara därför egentligen. Vilket får till följd att det blir fler på mindre marker. För man har inte råd annars. Nej, det har man inte. Och sen ibland så är det faktiskt så att det är för få på de stora markerna. Vilket gör att viltförvaltningen hamnar lite grann i skymundan. Och det är ju inte bra. Så att det här är ju, det är ju liksom gött, om vi säger så, för markägaren som inte jagar att kunna arrendera ut och få mycket pengar. Men vill man ha en bra viltförvaltning så ska man nog göra en kombo av det där. Så att, men det är nog därför arrendepriserna höjs. Och man behöver ha markägare som bryr sig om viltet. Ja, men det tror jag är viktigt. Mm. Och det är samma det att arrendera man ut till ett gäng som kanske bara vill jaga för rekreationens skull. Det är inget fel i det. 3-4 gånger om året så kanske man kan kombinera det med ungdomar som tycker om skyddsjakt och lite sådana här saker för att hjälpa lantbruket. Så att det går att göra en kombination av det där för markägaren också. Både att tjäna pengar i ena änden och sen få en klok och bättre viltförvaltning i den andra, tycker jag. Tobbe Vilt, Torbjörn Andersson. Ja. Han, hey, Tobbe. Mm. Han frågar så här, hur många bandymatcher har Mikael Jägare varit? Ja, det är ju bra fråga. Ja, men det här är ganska intressant. Nu kommer vi åter in på jaktminnen. Tack Tobbe för att du tog upp det här. Ja, många känner ju till att jag var ju bandyfanatiker, är egentligen fortfarande. Totalt bandyfanatiker. Ja, jag var totalt bandyfanatiker. Beroende på att min farfar var en av grundarna till Katrineholms sportklubb. Så jag är alltså uppfödd sedan liten på Backavallen och gick på bandy. Och fortsatte så även till den dagen man i princip åkte ur serien och att man slog ihop klubbarna. Och det här till ditt stora förtret hindrade oss i vårt arbete ibland. Ja, titt som tätt, ja. Det stämmer. Jag har ingen relation till bandy överhuvudtaget, för jag förstår inte sporten. Man åker dit och så ser man inte bollen och det står en självmordsbenägen människa i mål som ska, jag vet inte, det är obegriplig sport. Ja, men så här var det då. Jag tänker på, jag vet att jag kan svära på att du har blivit medtvingad på bandy i alla fall vid två tillfällen. Jag är inte tvingad, men lurad. Du hade sagt att vi ska åka. En gång lurad, den andra gången kunde du inte säga nej. Nej. Första gången var så här, vi skulle starta på jaktprov. Vi hade en av Lennart Davidssons drevrar hemma och det var dags att starta den här. Så vi skulle åka ner mot Vänersborg och starta hunden. Och då hade jag ju naturligtvis tagit reda på att det var ju i Vänersborg. Kvällen innan jaktprovet så spelade KSK mot Vänersborg. Vilket gjorde att jag drog en liten story för dig. Så att vi åker kvällen innan så kan vi käka lite mat och ta en liten tuting. Och sen så har vi närmare till jaktmarken. Mm. Ja, det gör vi. Ja, för det, när jag sa mat och god dryck, då nappar du. Då är jag med. Du. Då är jag med på allt. Du är med på allt. Mm. Sagt och gjort, vi åkte. Sen kom vi till Vänersborg, klockan var väl ungefär vid 6. Mm. Oj, sa jag då. Här lyser det visst på bandyarenan. Mm. Ja,
Vadå, sa du då? Jo, det är nämligen så att nej, men KSK spelar här ikväll. Nej, men då stannar vi och kollar på banden innan vi checkar in. Och jag vet, du var ju så jävla arg. Du skulle först bara sitta i bilen, sa du. Men som väl var så fick jag ju in dig och fick bjuda dig på ett par korvar med bröd. Muta. Ja, det var muta. Korv. Ja. Och det var ju en jäkla match. Jag var ju ensam KSK-are på läktaren. Ja. Och du sprang fram och tillbaka själv och skrek KSK, heja, oh! Du sprang fram och tillbaka själv. Jo, och det var en fantastisk drabbning. Jag tror det var den mest, det var den match där jag tror jag sett var mest mål. Jag tror KSK, det avslutade med att de vann med 9-8 och det var väldigt hårt i slutet. Jag kom så väl ihåg det. Och du låtsade som att du inte kände mig, det förstår jag ju inte faktiskt. Stod och skrek och hurra när KSK gjorde mål själv, hurrade. Och ja, men det är klart. Bland hundratals andra som inte höll på KSK. Han höll på Vänersborg. Mm. Så jag stod några meter bort, jag känner inte det. Nej, det var ena gången du var med på bandy. Den andra var ju när vi var på Klastorp och jagade. Och då var ju ägaren till Klastorp, Janne Levenhaupt, en härlig, god människa. Och både han och jag höll ju på Katrineholm i bandy såklart. Och då så sa ju han så här, men du, ska vi inte åka på bandy? Jo, är det kväll? Ja, visst, de möter Falun. Det var väl något kval här, tror jag. Eller det var någonting sådär. Ja, men fasen, då skulle vi ta med oss en flaska whisky egentligen. En bandyportfölj började vi prata om. En bandyportfölj, så var det. Ja, men vad bra. Du, Micke, du kör ikväll, va? Och då hann ju du inte säga, nej, det gör jag inte. För vi var ju redan i Katrineholm då. Mm. Sagt och gjort. Mikael Jägare satte sig vid ratten och vi åkte på bandy. Då hade vi bestämt att vi tar en liten hutt för varje mål som blir i matchen. Mm. Och jag kan säga att det var en bandyupplevelse av sällan skådat slag. För att jag vet att Katrineholm på den tiden var väl inte så jättebra. Och de fick stryka av Falun med 12-2. Hur vi var efter den matchen, det behöver vi väl inte gå in något djupare på. Men det är de två matcherna jag kommer ihåg. Men sen påstår du att du har varit med och sett mot Nässjö. Jag vet att du lurar med mig till Nässjö också. Och inte till Nässjö. Ja, och där stod jag, för jag minns klacken stod där. Nässjö, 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 Nässjö. Och du var också då ensam KSK-are och sprang och tjoa och kimma för dig själv. Ja, det där har jag inget minne av. Nu tar vi nästa fråga. Eller det gör vi kanske inte, för att jag tänker att vi har så många frågor som vi behöver spara till nästa podd egentligen. Ja. Vi har väldigt många mer frågor kvar. Men, vi kan ta en så här. Hur blir man duktig på att pyscha rådjur i Västerbotten, frågar Drew Duvenhager. Ja, det är, du frågar en man därifrån. Från ja. Att smygjaga vilt överhuvudtaget, både när det gäller vilttäta marker och kanske lite mer karga marker, ja, det är ju en extra stor försiktighet naturligtvis. För oftast rådjur i Västerbotten eller där när man kommer norrut där det inte finns så mycket bebyggelse och så vidare, så är ju djuren mer på tårna helt enkelt. Så man bör egentligen bara tänka på att man gör samma saker som man gör kanske i Närke och Östergötland eller vad man nu än är, Sörmland. Men att man är än mer försiktig, så skulle jag vilja säga. Ja, och hur man blir duktig på att pyscha, det behöver man ju inte ha vilt framför sig för att bli egentligen. Nej, utan det gäller ju faktiskt att ta sig fram så tyst som möjligt i skogen. Att man använder tysta kläder och man försöker att sätta fötterna som gör att man inte riskerar att knäcka kvistar och så vidare. Och det här är ju någonting som man lär sig över tid, hur man tar sig fram och kan bli en duktig smygjägare. Mm. Så det finns ju alla möjligheter att kunna vara det i Västerbotten. Med det sagt så tror jag faktiskt att vi har så många frågor så att vi måste spara resten till nästa podd. Vi måste ju naturligtvis tala om vad som har hänt i föreningen Sveriges jägare. Absolut. Ja, och vad har då hänt sen sist i föreningen Sveriges jägare? Mm. Och om du börjar läsa i vårt nyhetsbrev, för att det händer faktiskt ganska så mycket. Och är man medlem, ska säga, så får man vårt nyhetsbrev. Så gå in på fsi.nu och bli medlem. Ja, men då fick vi säga det också. Mm. Och det är oerhört viktigt. Vi blir fler och fler för var dag och vi håller på och jobbar med. Bland annat vet jag att vi ska göra ett familjemedlemskap till kommande jaktår. Mm. Nej, där vi har diskuterat och debatterat och försökt påverka kring det senaste är ju bland annat Livsmedelsverkets förslag om hur viltkött ska kunna nå marknaden egentligen. Mm. Det finns mycket att tycka om det. Det finns väldigt mycket att tycka om det, och där har vi tyckt väldigt mycket också. Och vi har ju dessutom haft en debattartikel i, tror det var, Dagens Svenska Dagbladet här i somras, var det nog, höstas. Mm.
Och det här förslaget generellt sett som vi har där, det kommer vi nu att ta till näringsdepartementet för att vi vill att Livsmedelsverket ska göra en konsekvensanalys på ett rent vansinnigt förslag. Vi har också samarbetat lite grann med andra organisationer inom köttbranschen och alla är ganska eniga om att vi måste hitta på någonting annat än det som har kommit ut. Ja. Och bland annat så är det ju det här som vi nämnde tidigare, att en närhet till jägaren, vi ska försöka få människor och jägare att öppna anläggningar istället för att slå igen dem. Och med dagens regelverk och framförallt kostnader så kommer viltköttet till slut att kosta som löjer om vi inte gör någonting. Ja. Och det jobbar vi ganska hårt på. Och där vill vi som organisation såklart att jägarna ska få sälja en viss liten del till släkt, vänner, bekanta i en ganska så sluten krets som man säger, som inte kommer ut i omlopp det viltet, som inte är kontrollerat. Men inte de mängderna som Livsmedelsverket föreslår, för då sätts alla lagar, alla livsmedelskvaliteter ur spel. Ja, och viltkött riskerar återigen att få ett dåligt rykte. Ja, och det vill vi ju undvika. Så Livsmedelsverkets förslag är helt kontraproduktivt. Så kan vi säga. Då har vi nämnt kort om det och vi kommer jobba hårt med den frågan. Sen pågår ju det här med Renmarkskommittén. Renmarkskommittén, också en väldigt tung och svår fråga såklart. Och där har vi ju samma inställning som de andra organisationerna. Vi är ju tre jaktorganisationer som sitter med i Renmarkskommittén, och det är ju Svenska Jägarförbundet, Jägarnas Riksförbund och sen vi tillsammans med samerna såklart. Och där utgår man i grunden från Girjasdomen att samerna ska ha ensamrätt till jakt och fiske. Och vi kan ju naturligtvis inte på något sätt acceptera att det ska vara på det sättet. Och, nej, och vår hållning tillsammans med Svenska Jägarförbundet Jägarnas Riksförbund är ju att varje svensk jägare ska ha rätt till ett rimligt pris kunna jaga på statens mark. I som har löst statligt jaktkort dessutom också. Då. Mm. Vi ska ju alltid respektera samernas rätt att kunna jaga och fiska, men inte kanske den här ensamrätten. Och då utgår man väl kanske lite från att Girjasdomen ska vara en så kallad prejudicerande dom där alla samebyar skulle kunna göra likadant utan att gå till domstol, vilket vi kanske är tveksamma till att det ska kunna fungera. Och det är en jobbig fråga. Vi hoppas att kunna hitta en lösning. Det vet vi dock inte. Nej, det kommer ta tid. Det kommer ta tid. Sen har vi ju redan nämnt den 27 april i Falun, så är det en manifestation. Ja. Och sen utöver det så är vi ju med på Swedish Game Fair. Ja, det är vi. I Skokloster. Det är vi. Jajamän. Och Almedalsveckan. Almedalsveckan, jätteviktig. Så jag hoppas ni som hör det här kommer dit och träffar oss. Och eftersom vi är i Östergötland så blir det självfallet ska vi också vara med på Vretadagen. Och där kan vi också säga att vi kommer samarbeta. Alla medlemmar i Föreningen Sveriges Jägare kommer få rabatt på att prova de här permodjuren, bland annat kan sägas. Testa sin hund. Och där är det ju så också att Vretadagen är den 10 september, det är alltså lördagen och det är dagen innan valet. Därför kommer också våra politiker vara där, samtliga politiska partier, och vi kommer att ställa frågor om hur de tänker om landsbygden och vad de kommer att göra för landsbygden, jakten och allt som inkluderar det. Mm. Och alla partier har tackat ja och de kommer dit och ställer ut. Ja, så det ska bli jättekul. Dessutom så kan vi säga att vi har haft ett jättebra möte med våra systerorganisationer Svenska Jägarförbundet och Jägarnas Riksförbund i Stockholm den 24 februari. Det var väl inget kul datum. Då startade kriget i Ukraina. Mm. Men vi startade inget krig utan tvärtom. Vi hade ett väldigt bra möte i 5-6 timmar om hur vi ska kunna samarbeta över vissa frågor. Och det är ju ändå inga problem med det. Saken är den att det viktiga är ju inte att man gör allting tillsammans utan att man har samma mål i de viktiga frågorna. Mm. Så vi hade ett bra möte som vi kommer att följa upp. Vi kommer träffas om några månader igen och diskutera. Och det här är nog ganska viktigt att man har den här möjligheten att kunna göra det. Mm. För att vi måste ju agera precis så som den andra sidan agerar. Som Rovdjursföreningen, som Naturskyddsföreningen. De skriver heller inte kanske samma promorer tillsammans, men de har samma mål. Och det är ju det som är det viktiga egentligen. Ja. Sen finns det ju naturligtvis saker och ting som kan ge en bättre påtryckning desto fler människor man är. Och det måste man kanske sätta sig ner djupare och försöka
se vad man kan göra där. Absolut. Men ett väldigt bra första möte och att vi har en bra dialog med förbunden. Vi fortsätter ju också arbeta för att få till en lösning för våra medlemmar att få med sina familjemedlemmar i föreningen till ett väldigt reducerat pris. Ja, vi har ju sagt att det kostar ju 200 att vara medlem hos oss. Är man hela familjen så kostar det 300. Det är inte meningen att folk ska skinnas, men som sagt var, då kan man ta med hela familjen som medlem. En annan lite allvarligare sak är ju det här med afrikanska svinpesten. Och där måste vi ju se till att få mer uppmärksamhet kring det. Det är oerhört viktigt att vi har ju skickat ut i vårt medlemsbrev och att man sprider det här vidare. Inte svinpesten alltså, utan budskapet om att vi ska försöka mota Olle Grin. Och nu har vi det här tragiska kriget i Ukraina. Vi får många ukrainska flyktingar som kommer över gränserna, vilket de självfallet är varmt välkomna hit. Men risken är väldigt överhängande att vi får in den afrikanska svinpesten via... För den sprids ju via material och kläder och mat. Och alltså den sprids ju, den är väldigt smittsam. Så det här är nog en puck som man verkligen måste ta tag i, och det har nästan hamnat lite grann i skymundan. Man pratar om mycket andra sjukdomar och saker som i takt med det som Jordbruksverket håller på med också. Så att det ligger ju ett stort ansvar på jägarkåren här också, och i princip alla som rör sig ut i naturen, att hittar man döda vildsvin, ser man sjuka vildsvin, så måste man ta kontakt med SVA helt enkelt. Och som sagt var, tack och lov, så de sjuka döda vildsvinen som man har funnit har ju inte haft afrikanska svinpesten, utan det finns ju andra sjukdomar också. Ja, och det är som sagt hög risk att det kommer in. Och är det så att man hittar det, så kan man gå in på www.sva.se, och där finns det länkar som kan ta en vidare. Och det här är jätteviktigt, och att man har koll på det här och att man skickar in när man har möjlighet till det. Vi jobbar ju... oförtretet vidare här med Föreningen Sveriges Jägare, som vi har märkt tar mer och mer tid för oss, och en spännande tid framför oss har vi också. Vi har ju valet nu som kommer och se hur det landar, och vi har ju väldigt mycket frågor som kommer att hamna på agendan. Sen måste vi jobba ut de frågor som vi har börjat med. Så är det. Det var det om Föreningen Sveriges Jägare. Vi fick en till fråga som vi borde ta upp, och det är: när släpps nästa avsnitt av Arvet? Och där kan vi ju säga ett datum, att det blir den 19 april. Tisdag den 19 april. Hur kommer du på det? För att jag har räknat ut att det är bästa datumet för att få med jakttidningar och skriva om det, och det är färdigt. Du är så finurlig. Du vill att vi ska få press alltså. Det är klart som fasen vi så ska få press. Håll utkik. Arvet kommer alldeles snart 19 april. Tisdag den 19 april. Lovar du det? Det lovar jag. Ja, det är bra. Det var jättekul det här med att folk frågar. Ja, vi har flera A4 med frågor kvar. Så att det, och jag tycker att vi gör så här. Vi säger det innan vi avslutar. Att fortsätta att skriva frågor. För att det här gör ju också att våra minnen fräschas upp, och vi får, ni kommer få väldigt mycket. Det tvingar oss att komma ihåg och tänka efter. Ja. Även om vi inte minns era namn efter 5 sekunder. Nej, men det där har jag alltid haft jätteproblem. Och vi ber så mycket om ursäkt för det. För att det är ungefär som när jag är på mässor. Så här, tjena, kommer någon säga. Ja, hej. Ja, det var länge sedan. Ja då, det var det. Ja, det vet jag. Jag är hos dig. Just det. Och sen så står man samtidigt. Det är rätt pinsamt. Man vet, man känner kanske igen personen. Vissa känner man ju igen, men man vet inte namnet. Och det här är någonting. Jag lovar att bli bättre, Sebbe och Karl-Johan och Peter och alla vad ni heter, på att komma ihåg namnet i alla fall i 5 sekunder. Det gör samma problem. Igår när jag kom hem så stod det en helt okänd människa i min hall. Och så bara, vem är helvete? Nej, men det var ju din fru. Nej, det var min son. Jaha, Nej, riktigt så illa. Nej. Men som sagt, vi ber om ursäkt för att vi hackar oss på namn ibland. Men jättekul att ni lyssnade. Och skriv mer frågor, för vi gillar verkligen det här. Och vi svarar på det vi kan. Och efter bästa förmåga, och ibland ljuger vi lite också. Så är det. Ja. Vi hörs nästa gång på Diana Stigar. Tack för denna gång. Hej. Hej. Den här podden den presenteras i samarbete med Nora Jakt- och Sportskyttar. Just nu får du 10% rabatt på hela din beställning om du går in på www.norajaktochsportskytte.se. Välj bland det breda sortimentet och knappa sedan in Ekberg som rabattkod i kassan.
Rabatten gäller för kläder, tillbehör, optik och hela fiskesortimentet.